Mustaschkampen, det är en fråga som ligger mig väldigt varmt om hjärtat. Jag tror det är rätt många där ute som har förstått det vid den här tidpunkten. Men det finns ju fler än jag som tycker det här är en viktig fråga. Idag sitter jag här med Kristin. Tack så mycket för att du tog dig tid. Jag förstår att du har väldigt mycket just nu. Väldigt intressant att höra om allt det här också. Men varför jag har lockat ut dig här idag från allt arbete du håller på med, det är för att jag har en fråga till dig. Och jag skulle vilja fråga, varför tycker du att Mustaschkampen är så viktig och det arbetet som de gör för Prostatacancerförbundet? Men för mig är Mustaschkampen oerhört viktig. Jag är otroligt glad över att de tar upp det för att belysa kring prostatacancer. Någonting som jag tidigare tänkte på att det handlade om äldre, vilket var såklart viktigt att uppmärksamma redan då. Men ju mer jag har förstått så kan prostatacancer också dyka upp i yngre åldrar. Och det jag vill, det är ju att ni män går och testar er. Vi vill ju liksom, vi är ju rädda om er, och då handlar det inte bara om att det är ert ansvar, utan det är också lika mycket mitt ansvar att påminna mina kompisar, mina killkompisar, att gå och testa sig och inte ge mig förrän de har gått dit. Jag har två kompisar som bara för några veckor sedan, som är 40-årsåldern, ingen av dem hade några symptom. Båda opererades för prostatacancer. Så Mustaschkampen är för mig oerhört viktig. Stort tack för dina väldigt kloka ord här idag. Det betyder mycket att du har varit här idag och hjälpt oss att sprida budskapet om Mustaschkampen vidare. En sak som du sa som jag tyckte var extra bra, det är att du säger att man faktiskt bör tvinga sina vänner och bekanta att gå och testa sig. För att oftast är det det som krävs. Vi män är ju ganska fega. Och lite så här, ja, men det löser sig nog mentalitet. Så det är någonting som jag tror att vi alla i den åldern som du då berör ska tänka på lite extra mycket. Tack så jättemycket för din tid idag. Tack så mycket.